Hejsan, Tobbe här. Det är den 13 januari och äntligen slut på juluppehållet, eller vad säger ni? Vi börjar med att titta på S&P 500 och då gör vi det i månadsgrafen så vi har någonting att luta oss emot. Jag kör med Heikin-staplar och som vi ser så är ju den här uppgångstakten som vi nu befinner oss i är ju extremt positiv. Jag kan inte dra mig till minnes, jag har inte i och för sig, då på den tiden så hade jag inte Heikin-staplar, men i alla fall jag kan inte dra mig till minnes att vi har haft en sån här, och kan inte se i prisgrafen en sån här positiv utveckling som vi har nu, påhejad av Fed med i princip obegränsat med pengar. Vi ser att avståndet nu återigen börjar bli lite stort ner till årsmedelvärdet. Vi har dock inga tecken på att en topp är i antågande, än så länge i alla fall. Tittar vi däremot, men som sagt, avståndet är något stort. Tittar vi däremot i veckografen så ser vi att vi har en tendens till en, om vi tittar så här, så ser vi att vi har en tendens till en negativ vinkeldivergens. Om vi då går över och tittar i, förlåt, vi kör 5-minutsgrafen, så ser vi här att det är ju en helt platt 200 perioders glidande medelvärde, och det syns ju tydligt att vi har en jämviktspendling där den här nivån kring 1840-1844 här uppe har fått en allt större betydelse de senaste dagarna. Men till skillnad mot hos OMX så ser vi att köparna faktiskt tar sig tillbaks i slutet på dagarna, och det ser jag som positivt. Däremot så ser jag det som negativt för utvecklingen nu, att vi som sagt har en negativ divergens i dagsgrafen. Vi har inget momentum whatsoever. Och om, nu ska jag bara se om jag kan få rätt på knapparna. Så, jo, om det nu visar sig att, här ser vi i den här, om det nu är så att det här är en lokal swingbotten som vi ska ta med i vår cykelanalys, så kan vi konstatera att om då detta här uppe efter 8 dagar kommer bli en topp i den här 36-dagarscykeln, då är det väldigt negativt. En alldeles för tidig topp. Köparna vacklar för tidigt i cykeln. Skulle det däremot bli en ny topp, nu har det varit, nu är det 15 dagar sedan den senaste botten som vi hade här borta då i mitten på december. Skulle vi då få en topp som tar ut den här 1850 all time high nivån som vi har här då, eller 1849-40 är det väl, men i alla fall, skulle vi ta ut den här toppen här uppe och få en högre topp, ja, snart, så ser det som väldigt, väldigt positivt och är riskaptiten fortsatt väldigt god. Men som sagt, om detta blir toppen i den här 36-dagarscykeln, då ser det som negativt. Så vi har gott om varningssignaler, men vi har ingen som helst tendens till en säljsignal. Utan istället så, uppsan, fel knapp. Istället så ser vi att köparna, som jag sa nyss, har kommit tillbaks de senaste 4 dagarna, avslutat dagarna med stängningar högt upp i kursstapeln, vilket jag ser som positivt. Men som sagt, det är överköpt och det är lite nervöst. Även om VIX visar på något helt annat och optimismen och DSI och allt visar på något helt annat. Men det är ju, som vi vet, då vi ska vara som mest observanta och ha garden som högst.